Tackar. Den kan stanna hos dig, den passar också där. Ja. Man sällan ser i Frankrike på restaurang en herre som ej har ackompanjemang utav en vacker dam, och trots det hans fru så samtalar med varann det tu. I Sverige man frågar vem har han med, det typiskt ju är att frun ej det är. Så frågan som jag gör ikväll är ständigt aktuell. Bonsoir, monsieur. Var har ni gjort utav madammen? Hon med tipptoppiga frammen vid ett bord är nog på krogvall ikväll det syns. På nonchalansen och jargongen och smuttet på moët chandongen. Men när det fru är med, då blir det bara vin d'Alger. Man psykolog med åren, ja se det slår aldrig slint att det blondaste av håren hamnar på kavajen hos en kar med flint. Bonsoir, monsieur. Vad har ni gjort av eran Emma? Kanske är hon just nu hemma hos någon charmig slusk. Sol och vår blir höst och rusk. Restauranglivet förr som var uppspelt och glatt, man dansade, sjöng och rullade hatt, blivit förlagt till familjen som vardags och helg ser på tv och tömmer sin butelj. Förr var guldkrogen full utav sorlande par, det var korka som small, det var rysk kaviar. Nu bockar sig restauratörn för plastkort ner vid dörren. Bonsoir, monsieur. Vad har ni gjort utav madammen? Jag tystnat har de där små glammen omkring en meny i en sky utav puderkorn och små läppstift på assietten, små besök på toaletten. Men sin distraktion ni drack ur er dams ranson. Resultat, ni blev på kulan flott och generös. Och då blev det genast time för gulan. Ja, gula änkan även kallad verklig hå. Bonsoir, monsieur. Vad har ni gjort utav madammen? Ikväll ni flitigt höjer drammen för er fru så kär. Ja, för att inte hon är här. Man tar mig allt för ofta för en femme fatale, beredd när som helst till ett skönt syndafall. Det kommer av en hårfej, jag köpt den på burk, och rösten som svarta havets mörk. I mig finns det nog en besynnerlig brygd, där finns det en gnitta av allt utom dygd. Jag sjunger med en stämma het om i nyfikenhet. Bonsoir, monsieur. Var har ni gjort utav madammen? Er typ är visst om de små lammen ifrån ett kontor som tror att Liz Taylors stil kan kopieras efter filmen. Ja, nog för barmen räcker till, men under en BH ska det stora vågor gå. Titta runt omkring så ser ni allt i frid och fröjd i natt. Men vad händer sen imorgon? Någon möter frun och flämtar skadeglatt. Bonsoir, madame. Vet ni av att er en äkta man var på krogen igår kväll min sann med en blond ung dam, och hon var inte synd och skam. Bonsoir, madame. Bonsoir, monsieur.
au revoir.